Alltså, jag var en svensk man fast fångad i en finsk mans kropp. Vill du att jag ringer psykjouren istället? Redan när jag första gången kom till Sverige förstod jag var jag hörde hemma. Mikko Virtanen, fångsvinne! Mikael Andersson, psykolog! Jag skulle ge allt för att få ha haft ditt liv. Vet du vad? Jag kan ta mitt liv. Jag behöver inte längre. Sverige! Sen måste jag bli trygg i min yrkesroll. Gnuggar i hakan och frågar hur känns. Hur känns det? Bra. Förlåt, gick det bra? Hur känns det? Jag klarar mig. Kram. Jag vet inte om du hör mig, mamma. Jag är svensk. Vem är du? Jag är Mikael Andersson. Jag är Maria Andersson. Det här är min mamma, Greta Andersson. Har jag en syster? Vem är du? Jag skulle inte kunna tänka mig någon bättre sätt att förverkliga mig själv än att bli en god svensk familjefar. Ni ska flytta ihop. Ja. Och ni ska gifta er. Ja. Och du har aldrig legat med henne. Är det så jävla konstigt? I de flesta länder tror jag att det är det, ja. Vem är du, Mikael? Jag är en helt vanlig svensk man. Det är du inte. Vad är det för jävla runkgest du gör med handen? Nu tar vi samlag! Mikael! Jo. Finska mäns känsloregister, det är lätt. Det är tre. Det är glad, arg, full. Ja, nu är inte full en känsla. Nej, du ser två.